Hej 7M, här kommer en liten instruktionsfilm om att skriva en essay. To be a teenager är rubriken. Ni har väldigt fria händer. Vi ska skriva saker som man kan placera in under den rubriken. Till exempel pros and cons, för- och nackdelar med att vara tonåring, being a teenager. You can write about anything that has to do with being a teenager. Good things, bad things, parents, friends, school, spare time, etc. You can write about yourself and your own experiences or just make up a story about a teenager. To get started, it can be helpful to make a simple mind map where you list different things and words that pop up in your head when you think about being a teenager. Att göra en liten mindmap, en liten tankekarta där man listar upp ord, tankar, lite underrubriker. Som underrubrik kan ju då vara till exempel skor, som jag har gjort här i Mindomo. Nu behöver man ju inte göra det i Mindomo, utan det kan man ju göra på ett papper i sitt kollegieblock. Men så har man det som ett litet recept när man skriver, att man kan titta på det, på de här tankarna. Det är inte säkert att man tar med allting som man har skrivit, men man har det som en hjälp när man sen ska skriva ner det och få ihop en liten berättelse, en liten uppsats. You can look at some examples that students in year 7 have done and maybe get some inspiration. Jag visade ett par exempel när vi hade lektion, och nu har jag klippt ut lite bitar av dem som ni kan ha som ett litet underlag och se att man kan välja att ge sig på den här uppgiften på lite olika sätt. Här första exempel. Hi, I'm here to talk about today's teenagers. When you become a teenager, certain things happen. You might want to try drinking and stuff. Perhaps, if you're at a party and someone's stolen a few beers from the parents and everybody tries it, I can understand if it's her being the only one who doesn't drink. I think it's great if you can resist it, because drinking before you're 18 isn't such a good idea, pal. If all your friends are drinking and you're not, they might push you a little, trying to get you to try it and possibly tease you if you don't drink. So here's the options you have. 1. Go with the flow and start drinking, and after a bunch of glasses you'll be more drunk than Santa Claus on Christmas Eve. 2. Tell your friends you seriously just don't want to drink, and hopefully they'll understand to just leave you alone. 3. Lie to them. Tell them you got a deal with your parents or something. I believe this drinking problem more likely happens to guys. Not all guys, of course, but I mean, if we're talking people in general, then I'm pretty sure guys drink more than girls. Den här personen har valt att skriva det nästan som ett tal. Som om den här personen står framför en grupp av tonåringar, så ger han eller hon lite tips och advice, just den här biten om drinking. Detta är då en del ur den här uppsatsen, det är inte hela uppsatsen, men en del handlar om ett problem som då kan vara drinking at parties. Sen har den här personen tagit upp andra problem man kan ha som tonåring. Exempel 2. Dear Diary. Everything is just so damn hard right now. I'm like in the middle of everything. I hate it and I really can't do much about it. I don't actually have a huge problem. I'm just another 13. My parents are really annoying and they just worry too much. They would never let me go to a cool party with all the best. They would just say, you're so young, you'll have time for that when you get older. Another thing, I would love to fall in love with someone, because there are some boys I think look really good, but I don't know them. My best friends are much better with boys than me. I mean, I get really strange when boys are around me. If I would know some boys, maybe I would fall in love. I've never been in love before, at least not for real. I want love so badly. I sound desperate. Maybe I am, but then again, I'm not the hottest girl. Who would want a girl like me? How do I talk to guys I don't know in school? Should I even try to talk to them? The rest of my friends already know most of the people in school, so it's not really that much on. Den här tjejen, som det framgår tydligt att det är, har skrivit det som en dagbok. Skriver om sina känslor inför
problemet med kärlek. Också en del av en uppsats. Det kan man också göra. Man kan skriva det som en dagbok. Man skriver alltså till en dagbok. Man skriver inte som om en massa andra människor skulle läsa den, utan det är lite mer privat. Behöver då inte vara sant naturligtvis. Och så den sista. So, since you are reading this, I guess that you are going through hell. And what exactly is hell then? Well, from my point of view, it's being a teenager. I'm going to tell you about some of the best and the worst things about hell, or teenage life, as you might call it. When I was a kid, all I wanted was to grow up. And when I look back, all I can say is that I was a complete idiot. But what exactly was the reason for me wanting to grow up? The answer is quite simple, but I want to explain it anyway. I wanted to have my own life, my own money, and my own decisions. I wanted to be able to go to school all by myself and maybe even take the bus downtown with my friends and not my parents. Even the smallest things like crossing the street without having to hold my parents' hand. I wanted to do all that by myself, but I couldn't. Den här personen skriver verkligen som ett upprop till någon annan som ska läsa. Inleder med att berätta om att jag verkligen ville bli tonåring och växa upp när jag var liten. Och sen så går hen vidare med att hur det faktiskt sen blev. Att det var inte så häftigt som hen trodde när hen var liten. Så kan man också göra. Take your time and don't write everything the night before you are supposed to hand your essay in. Look up new words and carefully read through what you have written. Jag har skrivit tyda är bra som ni kan använda, för där finns mycket synonymer och då plockar vi in fler och fler ord så att man inte kanske sitter och använder samma ord 10 gånger, utan man kan ta en synonym, det vill säga ett ord som betyder samma sak. Sitt inte sista kvällen, tjatar jag igen. Gör lite då och då så ni kan gå tillbaka och ändra, för det är då ni utvecklar ett skrivande. Det gör ni inte om ni bara skriver ner det i desperation innan det ska lämnas in, för då använder ni av det ordförrådet som ni redan har. Och tanken med detta är att ni ska utveckla ert ordförråd och bli ännu bättre. If you have any questions, come to me and ask. If you want feedback when you have started, show me what you have written so far. Ni kan få jättegärna komma med så här har jag tänkt börja, och så kan jag ge er feedback på det och hjälpa er vidare. Men ni mejlar eller kommer direkt till mig, och självklart så frågar ni så fort ni stöter på något problem, så hjälps jag att reda det. Jag kommer titta på ert ordförråd naturligtvis, hur ni kan få ihop ett bra flyt, att allting hänger ihop, att det känns bra och lätt att läsa. Det kan man kolla väldigt bra själv när man har skrivit, att man går tillbaka och så läser man det högt, för då tränar man även på sin muntliga engelska. Och lite grann hur ni behärskar i alla fall basic grammar, att ni får ihop det, att ni vet att det heter he is och det heter I do och så vidare. Good luck!